Hej tid, jag heter Nils Onodam och hatar som du suttit här att det är kanske den bästa mynten som jag glömde tisna med. Mynten hon har ditt Matilde Johansson, min fyra starfredare tidsje. Och det är den mynten som är tillsammans långstoy och oftast har vi haft som profilmynt av Facebook. Men en av tjejfors, eller bara 4% av min Facebook-vinnor har de myntena. Det är inte minnen den bästa om de mynten som är, som regnar med er vid min och tvista syster LP-en, liggande igen i gulvet. Henne var 111 fördomt. Kanske kunde jag finna några tyckna för in på Facebook och domt dessa mynten här, så hände jag fram om till min tvista syster. Ja, det går inte att sätta nu, pjörs jag bara nu. Jag är nämligen inte kommande bara för att få likes, men jag är för att dela några tankar om Facebook-videon. Facebook fyller nekv i min liv. Ofta är det mot arbetsplats och ofta är det mot spelplats. Men ofta är det som en binteklubbar. Det är sånt att the man of the moment för sig allnett pionären Peter F. Zachariasen som är avgjort att det ska tas om kväll. Peter ringde och spurgade mig om jag kunde hålla den framlöv och jag hade någon kväververing utan Facebook. I samband med att vi hade anförat Jevas och lärde fratgärd och hatgärd allt. Jag vant att du tror att ni har svarat ja om man spurgade mig om jag kunde hålla den röv om bindningar minst i mjölten eller makrell eller något sånt. Det hade känts väldigt som en hejare av våra bin och låttaka till detta tilltäckning. Peter arbetade jag för först allnet och bestanta med en e-satt och chatta vid amerikaner av Mishk och en chattplattform. Samstånd som gömde mindre av amerikansk tjänläggarkvinna Jenna Jameson att disketter i en tältrum i det lok. I vikenste, att jag först fann arbetade jag till Jenna och henne och Luke och interneten. Och så hade jag varit åtkäpig så nu kan dra 5 av 5 sådana och värden. Så var första tanken att göra spänchen för att affra kvarvat. Stort sagt, hade en visionär med över hur det hejra av det. Så det är en hej för mig att släppa vara vid. Men som sagt, även om jag säger blint ja till så är man röjna att göra mig bästa. För jag finner det också att du är värden i värden utan Facebook. Så jag kostar det att börja er att hitta vad jag brukar Facebook till. Eller till dem som säger lunchen om att jag tilltäcker ut så gör man för att göra min Facebook-profil. Bara vägen var en annan Peter, Peter Lammhauke här och han visste ju att Tofton kör fyllbra där man hörde dig uppryckt internetsamband i Danmark när du har åren för att hela början. Så eisen är det här kan man bruka Facebook till. Här har vi flera slåbrådare för allnätten under förrigen. Som Peter har nämnt ju sen här framlöva, men Peter Gariasen är så en nu vi får binda sälja vid ett arbete. Men som sagt, Facebook är sedan ägg imist. Och det har vi brukt till sedan ägg och passerat några matar. Det är hemskt största sociala nätverk och i förrigen är det uppåt större nära sens. Jag har tagit mig 93 401 folk över 13 år som är i förrigen är det 430 000 av dem på Facebook. Det är 6% eller vi gör någon helt oluxaliga nätverk. Men som sagt, vad brukar vi ta till? I halvt EU-skipa man kan säga att Facebook har en öjlig rikva och hängt hon egenlägen och anbåen och ger hans det en lattare, stortligare eller avhåverdare. Det är en rikva av EU-skipa och doa nekvävs ner tillsammans Facebook då, men få är då allt och ungen då allt och har lyckat när vi lämmer. Facebook har spärkliga mänse och har lärt av alla möjliga kappgarnetten och skipa och det har käppt upp och det har byggt vågare och gjort det bättre. Och till oss har gjort att hina kipan är då i stora mån avlöstar. Vi brukar det allmöjligt till att rejpa vi. Hittar jag att man är toppmän det här så är den här klassisk rejp. Här sitter jag med och sonen med Kjell och är starfakt av Chelsea FC. Och så Eden Hazard ute av Vötlund och Stamford Bridge. Här är och Mikael handa honom hejren som årsens läkare. Det är en stor upplevning som är fejen rejp jag. Vi brukar även Facebook till att dela luncher till allt möjligt. Till dömes mina luncher till detta tilltäckning här och vi vid området Johanne. Och ta någon ägva och konjera den här kärs Facebook till att risa sauna luncher och tog den och den bästa förska tog inte att sujan finnes.
Facebook lever eisen i okkun at vi mersja tujinda portalen illa leggja okkur ut og tjekk om etno politikk utsvart og lagt helt anna. Så satt får vi ötla demokratisk talerur. Hette vi fyra månader och vansar vi sig. Men det är ju en brott demokrati. Inte bättre bättre, men helt inte bättre rinka. Hette kom in att om man har lött. Men Facebook är vår steg här vid samskift om allt från vänningar tog till utrådarfällan till när vi skulle dräcka en öl, äta en pizza eller fylltjas hem och bojna om klockan 4:30 om morgonen. Vi internet och telefonen och Facebook-appen är vid online alla tugorna. Av Facebook-balken samskiftar vi och planlägger allt möjligt. Vi har live feed som säger om vad våra vänner gör, vad det är om det är typen som checkar in så vi vet vad det är. Och vad de damar. Och så kommer vi damar där, eller kommer vi leverera. Har vi den föringar där så gör vi ett event. Vill jag veta vad skulle göra ikväll så kan jag vad event är. Och att han har är Facebook nästan nejut för jag låter på sociala lögnen till mig. En vimmare till mig, Heine Festerstein, eller Heine von Festerstein som han heter Facebook. Man kan ganska äta lysande annan än man heter som man gör Facebook. Han gav sig en affär av Facebook. Han var veck och fyra det och så var han att. Han säger att något han saknade, eller att han saknade mest, det var att följa vid vad hände i bojnen och vad tilltäck var. Han visste stort sagt inte vad han skulle göra åt honom Facebook. Heine är alltså ett sorts särligt Facebook-fyrplikt. Han är en Facebook-celebrity, alltså en som är känd för sin likelod av Facebook. Och flyr vi honom är det. Jag har till dem tillsammans 2000 viner av Facebook i lötene. Och flyr jag till honom kör jag välja vart för sig. Vi kan börja vid Facebook-drottningen i Kjolvare. Ann Per Stötter Mikkelsen. Hon är följa. Hon är en av följa virkna som Facebook-brukare. Hon vimmerser öllom portalen och skriver in till utvarsändningar. Hon så mycket när hon omser att hon vore bojen och ber utvarsändningar och sjönvarp att säga ifrån om sina Facebook-nuslo. Hette är ett dömi om hos läkare mellan Facebook och vanliga milar. Ett annat dömi är hos några server ber kringvarpen och nätbilden och bytja utsakner till följa Facebook. Till det dömes kvar för lökmar och skriver akkurat. Det nödvändigt är att info finns i en hela Facebook-sektion vid bäst tygenden av Facebook. Och nu vill hitta in i linserna av myndatalen så släpps ytterligare fram vid Ditte Mathilde Johansson och omframt av en framgrafiker i myndakvinna är sin ser innovativ. Hick du att henne är Facebook-sorgen? Så sagt du att Ditte tog selfies långt i 2012. Läckt är en selfie-dillan flömt i Weimann. Och så är det Tröntor Vattnämmer. Märon är så känd att långt och iron han kom på Facebook så var en fjäppare suja för Trönt. Och när vi tar som känd och väl omtäckt folk så känns inte utan dem här i morsen. Här är nu sådana viner av Facebook att Facebook har sagt stopp. Så start man här i en strik omkran för att få något av vinning. Jag nämnde ju Arne att vi att Facebook har en demokratisk antutning. Och vi brukar bära politiskt av bära fellowen och av privatpersonen. En rörsla som då väl brukar Facebook för sådana här sök är LGBT-rörslan. Och jag har närm 8000 damer där och såg. LGBT har brukt Facebook ser aktivt i den här kampanjen och i samband med sin tilltök. Och en central och donalig likare här är Eiler Fagerklätt. Jag känner mig på Facebook-vinnan. Men till era politiska säker och jag har sådana här markanta förtalare. Till dömes Erik Biskopstö. Vi brukar sina Facebook-vänkar ser aktivt i arbetet att avvära föringar mot muslimer. En sök vi han brukar såra orska till och som utgiv honom en tryggvanskära av vialfölkje och en lyckad tryggvanskära av motståfölkje. Eiler och Erik är så två personer i kvör sin hot brukar Facebook aktivt och i sina politiska sök. En annan som fäller i dessa kategorierna är Jan Polygail som är bästa Ann Mikkelsen stöjlig i våren en Facebook-celebrity och så står han mona att han ägst ner kommer fram med att i tjänvarknån.
Om du inte känner JP och IG så kan jag säga dig att han är serad i en folkavlogsmäver. Vi alltid försvärar folkavlogsen och löper härliga öll så är det vinstra hall eller i mat folkavlogsen. Han ser i en fyrsynsök. Det ska sägas att jag har snuttat sin tur till att Johan Paul Geil och jag är alls inte vinner Facebook så han har vi alltså Photoshop in. Men de flesta av dig kunde ha en kors om majlådan av hästen jag har nämnt. Men det är nog inte något av dem som känner Paul Harvey. Jag och Paul låg så säger man att rucka henne för 15 år. För 2 år är värre ivrig och vidtjär i henne Canterbury. Han blev gifter till er henne 12 år så gärna aldrig. Men vi missade så sambandet och han flottet och skiftade arbetet. Men helt enkelt vi har funnit någon annan efter er av Facebook så han. Här som möjligheten har samband med gamla viner är genialer av Facebook aldrig. Vi suttar sina kvöjer av våra viner ner och online. Kjolt tatar online i Ångland eller Timbuktu. Vi kunde spela där vi kom en spurningar om det där vi var mal. Jag ska vikänga att det var nog så vittlare i att jag fick ända den spurningen som Petra gjorde mig att svära. Och tog ju valde jag att spela för omnämnda Heina Festerstein och är en av mest hitten år av Facebook-videomöjnen. Heine, han tog väl att sätta år om inte skärman och således att ja, han rent har finnit några vinn som blev en forsöja i landslöst och så tog in det blev. Det är med att du fick Lökman till förnärmaren då han utnämnde han till Miss Alit. Jag spurgade mig av in kvart hej i världen vi har gjort han Facebook. En hotdocker utan pils. Väl, det är ganska nära om det. Så jag ansåg vi hotdocken kan så saktans bruka till döms kött eller locka vegetariskt istället för en pils. Det är så inte en hotdocker, ej drog det annan. Men vi har mätt ovanse. Kanske smakar det inte bättre. Så vi är en hel nokvärd till ovanse om Facebook värre lag. Hon är vägen sin rörvuse. Men ringt jag säga om hon är värre eller bättre. Det ena jag vet är att åker andra är vid stegen. Möjliga sänder vi fler sms. Möjliga var det fler och jag hade blockat. Möjliga var MySpace totalt coolen. Möjliga hukte vi mer upp. Jag vill tacka för mig. Och för minna dig att hållast följare kära väkrar och visknar av Facebook. Så är det så gärliga för en tur ut i nattorna vid gåvan vinnan. Och så självande att lägga en mynd av det på Facebook.